Med Wordpress Multisite kan jag förändra min sajt från att vara en vanlig Wordpress-driven sida till snarare bli en plattform där jag kan göra massvis med olika sajter. Med Wordpress Multisite kan jag således enkelt konsolidera alla mina olika WordPress-sajter till att husera på en och samma server. Det som är lite speciellt med wordpress multisite är att jag bara behöver ha en installation av wordpress för att få det här att fungera. Jag kan exempelvis skapa mig en wordpress multisite och i min multisite så kan jag ha hundra stycken olika sajter. Om jag är till exempel en webbbyrå så kan jag ha en Wordpress Multisajt på företaget och i min multisajt så skapar jag hundra stycken sajter för hundra olika klienter och jag mappar till exempel första sajten till anna.se och andra sajten till bertil.com och tredje sajten till katrin.nu. På det sättet så kan jag då konsolidera väldigt många Wordpress-sajter till att använda en och bara en installation av Wordpress. När jag gör det här så introducerar jag en ny användare till Wordpress. En Wordpress-användare som heter Superadmin. En superadmin kan allting som en vanlig admin kan och dessutom får den här superadmin lov att hantera sajterna i mitt så kallade site-nätverk som jag kommer att skapa. Idag ska vi helt enkelt gå igenom vad är en Wordpress Multisajt? Lite fördelar och eh, nackdelar som vi kan få när vi använder oss av Wordpress Multisite och så vidare. Häng med! Så, vad är då en multisite för någonting? Jo, som vi sa, så en multisite är en WordPress installation som ger mig möjligheten att skapa flera virtuella multisiter under sig så att säga. Alla de här multisajterna har eh, samma rotmapp så att säga som original wordpressen. Det finns inga nya filer som skapas för att jag har en multisajt. Jag har helt enkelt en wordpress installation. Däremot databasen kommer att bli lite speciell. Varje multisajt som jag tillverkar kommer att ha sina egna tabeller i databasen. Vi kommer att kika på hur det ser ut lite bakom ytan när vi använder oss av en Wordpress Multisite hur databasen helt enkelt är uppbyggd. Det finns fördelar med Multisite, absolut. Om jag till exempel är en webbyrå och driftar hundra stycken olika företags Wordpress-sajter så behöver jag inte ha mer än en installation av Wordpress. Speciellt viktigt är det här när det kommer en ny version av Wordpress. Istället för att behöva uppdatera hundra stycken installationer av Wordpress eller kanske har hälften av de här sajterna ett visst eh, tema eller en viss plugin istället för att installera uppdateringarna gånger hundra så installerar jag uppdateringarna en gång. Jag uppdaterar en Wordpress-sajt och jag uppdaterar ett plugin och den här uppdateringen slår då igenom på alla sajter i mitt sajtnätverk som använder sig av <hör> till exempel det där pluginet. Jag kan köra Wordpress Multisajt på två olika sätt. Jag kan köra det antingen som subdomäner eller jag kan köra det som underkatalog. Jag kan också naturligtvis som en variation på subdomäner använda egna domäner. Jag kan eh, till exempel eh, skapa mig anna.se och bertil.com som verkar vara helt skilda saker, men i själva verket är båda två dessa samma wordpress installation som körs. Det är definitivt inte bara fördelar med att köra wordpress multisite. Om jag exempelvis har tre sajter som jag kör som wordpress multisajt och jag ska flytta en av sajterna, då blir det problematiskt. Det är verkligen inte lätt att exportera ut en sajt i ett multisajt nätverk till en egen sajt. Om jag har tre stycken sajter i mitt multisajt nätverk och jag vill exportera ut en av dem. Det är handpåläggning mer. Faktum är att eh, det är ganska mycket handpåläggning och ganska mycket hålla tungan rätt i munnen för att få det att funka. Naturligtvis kan det lugna er med också att det går att få det att fungera. Bara för att du har haft tre stycken sajter i ditt multisajt nätverk så är du inte körd om du behöver exportera ut en av dem. Det går, men det är inte jättelätt och det kräver definitivt handpåläggning. Det finns plugins som underlättar den här biten, men det är fortfarande inte helt enkelt att använda de här. Förhoppningsvis kommer det här att ändra sig i framtiden för jag tror inte att jag är den enda som har några sajter i ett multisajtnätverk och vill exportera ut någon av sajterna för att husera helt enkelt på egen hand. Så låt det bli en liten varning om du ska ha en Wordpress multisajt. Det är inte jättelätt att, eh, att extrahera ut en av sajterna och få den att leva sitt egna liv så att säga. Nog om det. Vi tar och pratar lite mer om vad som ska hända före vi sätter igång och använder oss av Wordpress Multisites. Om vi ska ha det eller inte är ju naturligtvis helt beroende på vad vi ska använda det till. Om vi vill ha till exempel om vi förutspår att det kommer att finnas kanske två sajter på mitt sajtnätverk. Sådana fall är det ju en mycket lättare lösning att ha två stycken installationer av wordpress. Om vi vet om att vi antagligen kommer att husera 58 stycken sajter, ja då är ju wordpress Multisite rätt väg att gå. Det blir så mycket vinst med uppdateringar av wordpress att eh, den tiden det tar extra att eh, extrahera ut en site om det skulle behövas, den kan vi helt enkelt den kan vi leva med. helt enkelt Så om vi nu ska använda oss av Multisite så får vi ställa oss först frågan hur många sajter kan det tänkas behövas i den här? Om det bara är några enstaka så brukar jag oftast rekommendera att vi kör separata Wordpress installationer. Man kan ju ha flera Wordpress installationer på samma databas. Enda som vi behöver vara noga med är att inte använda samma tabellprefix på den nya sajten vi gör. Om jag till exempel har använt tabellprefixet eh, sajten understreck när jag skapade min första sajt så måste jag använda vad som helst men inte sajten understreck när jag skapar min nya. Kanske nya sajten eller kurssajten eller vad vet jag. Jag kan inte ha samma tabellprefix när jag installerar mer än en Wordpress-sajt. Utöver det så så länge tabellprefixet är olika och så länge mappnamnet är olika så kan jag installera flera Wordpress-sajter på samma tabell i databasen och samma server på webhotellet. Det finns några bra dokument att kika igenom före vi sätter igång hela proceduren med att göra Multisite. Båda två ligger på Wordpress kodexen och heter before you create a network och create a network. Så där är det två två bra resurser att kika på när vi ska fundera på om vi ska använda en Wordpress Multisite. När ni håller på med Wordpress och eh, kanske specifikt tittar på det här med multisite så kommer du definitivt att eh, stöta på begreppet Wordpress MU. Före version 3.0 av Wordpress var, var det nämligen som så att eh, Wordpress var Wordpress. Wordpress MU var Wordpress Multisite. Det var två separata projekt som jobbade på Wordpress Multisite och som jobbade på Wordpress. Efter version 3 så slogs de här i ihop därför att det var ganska fånigt för före den här tiden eller före version 3.0 så väntade Wordpress MU-gänget på att nya wordpress versioner skulle komma och när den versionen kom så tog man den versionen, gjorde några saker och släppte det som Wordpress MU. Men efter version 3.0 så blev Wordpress Multisite och Wordpress mergade projekt. Båda två är samma. Man skriver en liten grej i Wordpress konfigurationen för att förvandla sin WordPress-site till att bli en Wordpress Multisite. Vi ska kika exakt på hur man gör det där också. Att skapa en Wordpress Multisite är väldigt enkelt och jag hade önskat att det var lika enkelt att gå tillbaka till en vanlig WordPress WordPress-site eller till två stycken multisajter efter det att man har gjort en multisajt. Men vägen tillbaka är faktiskt betydligt krångligare än vägen framåt så att säga. Ska du göra en Wordpress multisajt? Det är tämligen enkelt, men som sagt att ta sig tillbaka till separata Wordpress-sajter är lite böckigare. Man kan göra olika typer av nätverk som vi, som vi kallar det i Wordpress multisajt-världen. Du kan göra antingen domänbaserade nätverk, nätverk eller sökvägsbaserade nätverk. Låt oss säga att du har en domän som heter example.com och du har tre stycken sajter som du vill göra på den här. Antingen kan du då göra de virtuella nätverken alfa.example.com, beta.example.com och gamma.example.com andra alternativet du har att välja på är att använda så kallade sökvägsbaserade. Att du behåller helt enkelt ditt exempel namn och sedan har du snedsträck vilken av de här tre sajterna man nu vill använda sig av. För att då göra kopplingen till vilken sajt som ligger var så finns det då någonting som kallas för domänmappning. För så var domänmappningen en ett plugin som man installerade separat medan sen ett år sen ett antal år tillbaka så när du skapar dig en wordpress multisite så kommer domänmappningsverktyget att vara en del av wordpress naturligtvis eftersom wordpress och wordpress multisite är nu samma produkt så att säga så ingår det här domänmappningsverktyget i Wordpress oavsett om du använder det eller inte. Det kan vara bra att veta att om du använder dig av Localhost som, eh, som eh, plats att installera Wordpress på. Om du har en virtuell maskin eller liknande där du har din Wordpress installation så kan du inte skapa subdomäner. Det funkar inte på Localhost. Eh, kan vara bra att notera det i alla fall. Men eh, i andra fall så kan du använda den här domänmappningstekniken till att mappa både domänbaserade namn och eh, sökvägsbaserade namn. Så med hjälp av domänmappningsverktyget så kan du se till att mappa en installation till i princip vad som helst. En liten liten detalj i sammanhanget kan väl vara det att eh, om din sajt är äldre än 30 dagar när du vill konvertera sajten till en multisajt så kommer du få en liten varning om att eh, den gillar inte riktigt att konvertera sajter till multisajter i alla fall sökvägsbaserade multisajter. Det vi inte vill råka ut för är att du har en en sida som heter hejsan om du då skapar dig ett domännamn hejsan eller en du skapar dig en sökvägsbaserad ny sajt som heter hejsan. Det blir ju en liten krock där. Ska webbservern visa upp sajten snedstreck hejsan eller ska den visa upp posten hejsan. Det kan ju bli lite svårigheter där så om det är så att du installerar Multisite på en sajt som är äldre än en månad gammal så kommer du få en varning om det där. Men nu tycker jag nog att vi har gått igenom lite grann som kan vara bra att tänka på före man sätter igång och fundera på om Multisite är rätt väg framåt eller inte.